være sånn innom matarbeider, ikke? Hva gjør du med det? Det er en brandskade. Han var her, jo bare enere. Jo, der. Nei.
om 4 år så stiller han opp i paralympics. Ja. Det är på bägge två. Det är en morsa. Asså. Det är en morsa. Det är en morsa. Det är en morsa. Thank you.
Det er mye penger. Gjør Det är det.
Thank you.